Ja, då har vi kommit fram till Ericeira, heter det här, tror jag. Ericeira. Ericeira. Ja, det är spännande med de här nya ortsnamnen. När vi kom hit så skulle jag använda toaletten i husbilen. Och då märkte jag att ventilen inte öppnade helt. Det här locket som... Som öppnas i kassetten. Ja. Och det har vi varit med om förr i Tyskland för några år sedan. Men då var det ett fel i kassetten som gjorde att det inte hände. Och då böt vi den här ventilen på kassetten. Vi behöll kassetten men bytte ventilen. Och det var ungefär lite under halva priset av en ny kassett. Jo. Nu har vi ju 2 kassetter så det skulle inte vara något problem. Men när vi tog ut kassetten och kollade så var det inget fel på kassetten. Utan det verkar vara någon mekanism i toaletten som strular. Vi har lyckats hitta faktiskt en YouTube-film som beskriver exakt hur man ska lösa det här problemet. Så nu ska vi göra samma sak. Det som det verkar som har hänt är att den här pinnen som man drar på för att öppna, den har hoppat ur sitt läge så att den går liksom inte helt till max då i öppningsläget, kan man säga. Och det ska vara väldigt lätt att åtgärda, så det tänkte vi försöka oss på själv här nu. Men först ska jag skura toaletten så att det blir rent och fint att hålla på och jobba där. Ja. Och in i kassettutrymmet också. Ja. Sen skrider vi till verket. Sen skickar vi in mäcken. Ja. Ja, men vi tänkte visa er i alla fall. Det kan vara ju nyttigt. Ja, en liten förvarning på att det blir lite skitsnack och sådär bara. Men som sagt, jag ska skura först så behöver det inte se så illa ut när ni ska få se hur det ser ut i vår toalett. Ja, då har jag skurat klart. Så tänkte jag visa hur det ser ut inne i toaletten. Förvarning, toan är faktiskt ren men den har blivit väldigt nött. Sen tror jag det är sånt här blått från tabletterna som jag använder som har satt sig i slitage i toaletten som gör att den ser så ful ut. Och vi har faktiskt funderat på att sätta dit en porslinsinsats. Det finns något som heter tvörs eller något sånt där. Vi har funderat på att byta till en porslinstoa faktiskt också. Vi använder den nu så mycket i och med att vi bor i husbilen och ja, då använder man ju toaletten. Så är det ju. Det ser ut när det går en toalett. Lite slitet som sagt men rent. Och nu ska jag öppna. Jag vet inte hur bra det går att se men ni ser kanske att halva skivan eller den täcker i alla fall en fjärdedel av hålet fortfarande. Och det är ju inget bra. Även här inne så är det lite slitet då. Men jag ska försöka visa med den här kameran. Här uppe sitter den där mekanismen. Så det vi ska göra det är att lossa den skruven, släppa ner den. Ta handtaget inne på toaletten i rätt läge och sen skruva fast den igen. Så hoppas vi att den får mera utslag sen då. Ja, det är inte alltid lätt att göra underhåll på en husbil. Små trånga utrymmen och så, men vi har en telefon ligga där inne så han kan använda lite som spegel så han ser vad han håller på med. Vi filmar samtidigt så vi ska försöka klippa in lite från det också. Ja, nu är det moment of truth här. Nu ska det vara justerat. Alltså vi skruvade loss den här grejen. Sen var jag inne och justerade handtaget här. Sen skruvade Per dit den igen. Och nu ska jag öppna. Helt öppet. Helt stängt. Helt öppet. Helt stängt. Härligt, underbart. Och skönt med grejer som man kan fixa själv. Och skönt att man inte är rädd att ta tag i det och försöka få till det heller. Det var tur att vi hittade en video som visade hur enkelt det var. Och det var verkligen enkelt. Det tog med lite googling och rengöring och sånt. Kanske det tog mellan en halvtimme och en timme ungefär. Så ja, hur brukar ni göra? Åker ni till verkstaden så fort det är något fel eller försöker ni fixa själva?
Berätta gärna en kommentar. Och god morgon från Eriseiras. Där borta står vi. Och här har vi lite tömning och fyllning. Men vi ska stanna till imorgon. Gråvatten och ja, toa, tömning och vatten finns det vid varje plats. Ja. Det är en stor camping det här med, Ja, det är en jättecamping. ja, med det här området som är för husbilar. Lika stor som Östhammar ungefär. Ja. Det stod en skylt om att det stod att man kunde köra med husbilar åt andra hållet också. Och det fanns även på kartan, men vi har inte varit och tittat runt än. Nu ska vi i alla fall ut på en liten promenad. Här bakom oss, en 700 meter tillbaks längs vägen, så finns det en utsiktspunkt över Atlanten. Och så finns det några affärer och lite där borta. Så vi tänkte vi skulle gå och titta lite. Själva stan ligger ett par kilometer åt andra hållet. Vi har bara bokat till imorgon än så länge, så vi får se om vi stannar en natt eller två till så vi kan få sett lite mer område. Vi får se. Ja. Det verkar bra här i alla fall. Ja, det är så lugnt och skönt på något sätt. Ja. Det var... Servicehusen var väl lite sådär, inga ringar på toaletterna, inget toapapper och så, men ja, det ingår i alla fall. 12,50 har vi betalat per natt. Det är inte så tokigt heller, tycker vi. Nej. Ja, vi tar väl en promenad och tittar lite. Här bakom står vi med husbilen då inne på Ericeira camping, och här nere ligger det lite restauranger, bensinmack. Någon shop tror jag vi hittar på kartan också, men den har vi inte sett än. Det ligger en parkering och en parkeringsficka med utsiktsplattform. Vi stannar här på gångvägen bara. Det är lite disigt idag, men det verkar som hela kusten här är en stor surfort. Där nere på toppen verkar det ligga någon sorts gammal byggnad. Vi ska se om vi kan komma oss dit sen. Den här vägen kom vi igår när vi kom hit. N347 har vi kört från Peniche då. Och det var en jättetrevlig liten väg längs kusten. Och mitt emot den här BP-macken som vi passerade så hittar vi stigar som går ner mot det här fortet. Vi tänkte vi skulle gå och kolla upp det också. Om det inte blir allt för brant och slirigt, för det är ganska blött här. Det här är ingenting för de skorna vi har på, som man säger så. Ja, det var värt ett försök. Ja, nu är vi ute på promenad igen. God middag. God middag. Vi har sovit här i Ericeira i 3 nätter nu. Ja. Vi var ute på en promenad här den andra dagen som vi har visat er redan. Igår hade vi jobbardag och hängde lite med ett svenskt par som vi har träffat här. Och nu tyckte vi det var dags att sträcka lite på benen igen. Det kröp lite. Ja, det kröp lite. Så nu tänkte vi promenera in till Ericeira, in till centrum. Och det ska vara
ungefär 15 minuter att gå från ställplatsen eller campingen. Så vi tänkte ta... Campingen ligger där uppe på backen. Och vi tänkte ta vägen längs med kusten. Eller på kustsidan av vägen om man säger. Ja, som ni ser så har jag ingenting att bära på idag. Det är en sorgens dag. Min Canon har tagit kvällar. Han dog igår. Ja, Helt livlös. förrgår. I förrgår var det. Han är helt livlös. Absolut död. Vi ska- Hjälper ingenting. Vi ska ta tag i det problemet när vi åker härifrån. Ja. Så det känns lite ovant, men Han är lite naken. man får leva med det. Han studsar fram för det är mycket lättare idag. Ja, fast jag släpar ben efter mig i sorgens tecken. Ja, stackare. Jag känner med dig älskling. Nu hittar vi gångväg som går lite bort från vägen också så slipper vi trafikbullret. Kan vi höra vågornas och havets ljud istället. Ja, nu sitter Larsson på restaurangen igen. Oj, jag måste gömma det så topsa. Vad solen är bra. Ja, det kan bli en pizza. Pizza? En pizza gambini. Det är med sjömat. Ja. Passar bra när vi är så nära havet. Ja. Jag tar den på delning. Vi är inte jättehungriga men Nej, lite... lite halvsugen där. Ja. Det blir Heineken till. Och vi kan rapportera om att på skylten här bakom jag vet inte om den syns på filmen men där står det klockan är 1:15 och det är 19 grader ute. En perfekt lunch för 2. Batteribyte pågår. Ja. Ja, vad tyckte du om den här stan då? Ja, det är vackert. Ja, det var otroligt mysig och Ja, trevlig. det var precis. Det var jättefint. Nu måste vi flytta loss från bil här. Ja, det är inte så brett här. Ja, det är lite trånga gator. Ja, Men det är ju med och bidrar till mysigheten om man säger så. ja det är det. Ja, det var
kompakt och vackert och inte så sunkigt. Det var fräscht på sitt sätt, fast det är gammalt. Om man jämför med Peniche så var det mycket sunkigare där. Eller Ja, det var det. Äldre och inte så välvårdat, eller om man ska säga. God pizza med. Ja, det var det. Jättegod. Det var ingen inhemsk öl, det var en Heineken, men den slank ner den. Den gjorde det. Ja. Ja, nu är vi på väg tillbaka till campingen och solen har kommit fram också, så att det blir nog att ta fram stolarna och kanske ta fram en till öl och smutta på. Ja, man blir törstig att gå. Ja, verkligen. Man måste vara noga med vätskebalansen. Ja, absolut. Nu kastar han kläderna här också. Och han har en fryspinn bara så ni vet. Ja, den här campingen vi bor på, den är jättestor. Receptionen finns i det här huset. Sen finns det en telepizza. Jag antar att man kan ringa efter pizza där. Och en mini-mercado i det huset. Sen finns det 2 områden för husbilar. Ett som ligger här borta till höger efter att man har kört in. Vi kanske kan ana dem mellan träden där borta. Och sen det område som vi bor på. Det lär nog inte bli av att vi går ut och tittar på hela campingen. Nej. Det finns massa surftipis och stora bungalower och långtidscampare och ja, det finns allt möjligt här inne. Det fanns många servicehus. Lite enklare slaget men rent och fint. Ja, 12,50 per natt. Ja. Kan vi inte klaga på. Toatömning och vatten precis vid varje plats och gråvattentömning finns också lättillgängligt. Ja, nu ska vi gå in och handla lite. Här borta kör man in då. Här är shoppen, om den är öppen då. Den verkar öppna igen 3:00 så vi får ta en sväng lite senare. Om en halvtimme. Här är infarten till campingen då. Och åt det här hållet så finns det, som ni kanske anar då, det ena motorholmsområdet. En fin väderkvarn. Och här bortåt står vi. Här bakom verkar det vara mycket helårscampare. Här ligger det bungalower, jättefint med fin utsikt över havet. Som ligger här borta. Här uppe ligger den där raddan med surftipis då, som jag nämnde. Det verkar vara väldigt enkla stugor, men de ligger nära samma servicehus som vi använder. Det är ju, verkar vara surf som är den stora grejen här. Och det är ofta unga människor som klarar sig men inte allt för mycket. Som vill ha det enkelt och billigt. Det är ett väldigt lugnt och skönt område får jag säga. Lite fuktigt i marken efter regn som har varit. Så det är lite blött och lerigt här och där, men det har funkat jättefint att stå här 3 nätter och det blir 4 innan vi är klara. Allt finns. Ja, nu håller vi på att göra oss i ordning för att lämna Ericeira. Ericeira. Ja, det blev 4 nätter här. Ja. Det var skönt att ta det lugnt. Hopp. Och det var väldigt fint här, får jag säga. Ja. Tyvärr då så har ju Pers kamera tagit kvällar medan vi har varit här. Ja, Canon dog. Ja, och ja, vi har försökt googla, vi fick jättemassa tips på Facebook och sådär. Men ja, kameran är 8 år gammal. Så den kanske har tjänat sin nytta i alla fall. Vi vill inte gärna åka runt och vänta på att den ska servas eller repareras eller behöva hänga i ett område på grund av det. Nej. Så idag blir första målet en Mediamarkt-butik. Ja. Det vill säga om vi kan skaffa en ny kamera. Vi försöker med det. Ja. Ja. Sen slänger vi inte den gamla utan vi tar kanske då. tag i den när vi kommer tillbaka till Sverige eller något sånt där vi har köpt den. Ja. Så får det bli. Får vi se hur det löser sig. Ja, det är en halvtimme eller lite under en halvtimme till närmsta Mediamarkt härifrån i Sintra. Det är ganska nära. Ja.
Och det är jättemycket vi skulle vilja se där runt Sintra och Cascais och även Lissabon. Men vi har inte riktigt hittat någon bra ställplats eller camping där i området som vi tycker ligger bra till för att börja utforska där. Så vi drar oss nog vidare förbi Lissabon och fortsätter göra research på det. Och sen kanske vi hellre får återkomma dit när vi åker norrut igen. Så kan det bli. Ja, det känns som vi hoppat över ganska mycket. Vi har hamnat väldigt fort i söder på Portugal nu. På grund av vädret. Ja, och att vi behövde tvätta och det inte fanns någonting i där vi var och sånt där. Massa olika anledningar. Så att vi känner nog ganska säkert att även om vi kanske tar en sväng in i Spanien så blir det nog samma väg tillbaka. Så att förmodligen, ja. Det är inte helt fel det här. Nej, vi trivs i Portugal. De här 2 veckorna var det riktigt bra. Så att vi vill gärna se mera. Det är mycket vi hade på listan som vi har passerat redan. Men vi fortsätter nog lite söderut och sen blir det kors och tvärs norrut igen sen också. Skulle tro det. Tiden går så fort. Frågan är hur mycket vi hinner faktiskt. Så är man det. tycker man har hela vintern på sig, men jäklar vad tiden går fort. Ja, det är bara en dryg månad sedan vi lämnade Sverige egentligen. Men det känns som tiden går väldigt fort. Ja, så nu drar vi och försöker fixa en ny kamera. Får vi se då. Får vi se vad vi hittar på efter det. Ja. Så en liten statusrapport bara. Ja, vilken dag. Nu har vi precis parkerat. Ja, inte vet jag vart vi är någonstans. Nej, vi kommer att berätta om det imorgon. Ja, på en camping, en naturcamping. Väldigt vackert är det här. Men det har varit en lång dag. Det hann bli mörkt medan vi höll på att parkera faktiskt. Ja. Så vi är väldigt glada att vi hamnar här till slut. Det blir fint. Ja. Jag tror det blir fint. Vi börjar ju med dagens mission att åka till Sintra för att fixa en ny kamera till Per. Och det fanns ju de 2 modellerna som vi var på jakt efter eller tänkte vi skulle köpa då. De fanns ju inte i lager. De fanns i hyllan. De hade utställningsexemplar. Så det var snack om ett tag att de skulle försöka beställa till någon annan mediamarktbutik åt oss. Och vi frågade om vi kunde köpa utställningsexemplaret och vad som gällde då i så fall. Och det tog en jäkla massa tid. Men till slut så gick vi därifrån med den som du helst ville ha. Just det. Utställningsmodellen. Och den fungerar också. Den fungerar. Så nu har Per en ny kamera igen. Ja. Sen hade vi tänkt åka till Mafra. En medeltidsstad med ett kungligt slott som ligger typ granne med Ericeira där vi var. Så vi har tänkt åka tillbaka dit igen. Där fanns det 7 gratis ställplatser. Alltså platser på en ställplats. Det var fullt. Det var fullt. Det var knökfullt. Ja. Folk stod och väntade. Ja, och resten av parkeringen, även om det stod andra husbilar där, det var lite snett och vint och sådär. Så vi kände inte att vi ville parkera där. Så då åkte vi på Lidl och handlade. Det var ju skönt. Det var ju fullt i kylskåpet och sådär. Ja. Och sen hittade vi en gratis ställplats med runt 100 platser som låg en dryg timme, 1,5 timme österut, rakt in i Portugal. Det kan ju passa bra. Ja. Ganska nära ett centrum och lite sånt där. Ja, kommer vi dit så var det stängt. Ja. Tills imorgon på eftermiddagen. Det var stängt i 2 dagar. Det stod massa husbilar där men de var väl förmodligen instängda sen innan stängningen då. Ja, så det gick inte alls. Nej. Och då letade Per reda på en camping. Vi sa, men då drar vi söderut. I Portugal. Så då var det 1,5 timmes bilresa till söderut. Ja. Och nu är vi i någon sorts naturreservat. Jag vet inte om det var nationalpark men något sånt där i alla fall. Vid en sjö. Vid en sjö. Och har hittat en jättefin plats. Ja. Så här ska vi fira nyår. Det blir det. Fira, men vi stannar här över nyår i alla fall. Ja, det har varit en tuff dag det där. Ja. Med mycket bilåkande och en nästan olycka också. Det var en bil som... motorvägen delade sig. Och precis efter så tvärnitade han rakt framför oss. Han kom väl på att han hade kört fel eller något. Får man inte göra på motorväg. Nej, som tur var så var det ingen bil i vänsterfilen så jag kunde svänga undan. Men annars vet jag annars vet vi inte hur det hade gått. Nej, det hade nog blivit otäckt. Ja, nej, jag har fortfarande hjärtklappning efter det faktiskt. Det var nära. Ja, men nu ska vi ha lite mat och installera oss här så kan vi visa imorgon. Imorgon ska vi visa hur det ser ut.